Välkommen till denna informationsfilmen om möjligheten att avropa särskilda boenden och trygghetsboenden från SKL Kommentus inköpscentral befintliga ramavtal för bostäder. Vi kommer idag att få en kort information om ramavtalen. Vi kommer att titta på hur behovet ser ut nationellt av särskilda boenden framöver. Och vi kommer även att få information om dels handledningarna, avropsmallarna och utvärderingsmallarna för att stödja kommuner vid avrop av särskilda boenden från ramavtalen. Vi kommer också att avsluta med att ge kontaktuppgifter till oss som har arbetat med de här mallarna. Och då går vi över till Sara Bergström på SKL Kommentus inköpscentral och du arbetar där som kategoriansvarig. Varsågod Sara. Jag heter Sara Bergström och jag kommer från SKL Kommentus inköpscentral och jag är kategoriansvarig för bygg och fastighet. I denna film beskriver jag kortfattat hur ramavtalet Bostadshus 2016 fungerar och hur det kan användas för att avropa särskilda boenden och trygghetsboenden. Om du har frågor så är du välkommen att kontakta mig. Mina kontaktuppgifter finns på ramavtalssidan för Bostadshus 2016. Ramavtalet för bostadshus är uppdelat i två delar. Del A gäller för lägre hus upp till 4 våningar och med utvändiga entréer samt loftgångar. Del B gäller högre hus 4 till maximalt 8 våningar och med invändiga entréer. Alla typhusen har lamellform och med viss fördefinierad lägenhetsstorlek. 1 till 3 för del A och 1 till 4 för del B. Man kan göra mindre förändringar i bottenvåningen, till exempel förråd, soprum eller förändringar av installationer. Om man vill utöka IT, styr eller säkerhetsinstallationer så är det möjligt. Och man kan också ha en annan uppvärmning än fjärrvärme till exempel. Man kan variera fasadmaterial och färg. Man kan ha olika takkonstruktioner. Pulpettak eller sadeltak och man kan ha olika lutning på tak. Man kan ändra ytskikt på tak och balkonger. Man kan ha andra fronter och man kan ha balkong alternativt uteplats på ettor också som inte har balkong eller uteplats i grundutförandet. Man kan beställa till komplementsbyggnader, till exempel cykelförråd, sophus eller carport. Man kan också köpa till markarbeten, både förberedande arbeten, innan grund och efterföljande mark som gräsmatta eller asfalt kan ingå. Typhusen ropas av på rangordning, det vill säga att man först ställer frågan till den leverantör som är rangordnad etta, till exempel Lindbäcks bygg då för del B. Om den leverantören av någon anledning inte har möjlighet att leverera för att de kanske har fullt i sin produktion och tackar nej, så går man vidare till den som är rangordnad 2. När man nu ska använda avtalet för att ropa av särskilda boenden så behöver man oftast göra större förändringar än vad som tillåts inom ramen för typhusen. Och då behöver man göra en så kallad förnyad konkurrensutsättning inom ramavtalet. Det betyder att man gör en förfrågan som skickas till samtliga ramavtalsleverantörer inom den aktuella avtalsdelen. Del A för 1-4 våningar och del B för 4-6 eller 8 våningar maximalt. Med en förnyad konkurrensutsättning kan man göra ytterligare anpassningar, till exempel väsentligt förändrad bottenvåning. Om man då skulle vilja ha garage eller extra förråd eller om man då har en verksamhetslokal i bottenvåningen. Man kan förändra planlösningen om man till exempel vill ha många små lägenheter, bara ettor. Eller någon annan lägenhetsfördelning. Eller också så kanske man vill ha andra lägenhetsstorlekar än de fördefinierade. Man kanske behöver ha en ökad tillgänglighet till exempel. Man kan ha byggnader i andra våningsantal än typhusen. Till exempel om man i ett projekt vill ha ett hus med en våning som byggs samtidigt som ett hus med 2 våningar eller liknande. Man kan ha en annan byggnadskropp än lamellformen. Till exempel punkthus eller små hus med 4 lägenheter i varje. Man kan ha soteränglösningar om man behöver anpassa byggnadsformen till markförutsättningar.
Processen att göra en förnyad konkurrensutsättning har jag illustrerat i 6 steg. Den inleds med förstudie som är det första processsteget. Och där gör man en inventering och en sammanställning av den egna verksamhetens krav. Alltså både fastighetsorganisationen och driftsorganisationen. Och till exempel stadsplanering och andra instanser och styrdokument som till exempel detaljplaner. I avropsstödet på vår hemsida finns en checklista på dokument och underlag som man kan behöva ta fram i förstudien. Det här är ofta en intern process i kommunen. Man kan behöva ha en tidig dialog med en eller flera leverantörer för att säkerställa att det man tänker sig går att få levererat. Innan avropsförfrågan behöver man göra en avropsanmälan till SKI. Detta ska göras av den som är avropsansvarig i er organisation. Och frågor om hur detta kan göras kan ni ställa till SKIs kundsupport. Ni förbinder er inte att göra avrop på avtalet för att ni har gjort en avropsanmälan. Nästa steg i processen är en avropsförfrågan. Och för att avropa särskilda boenden så har vi tagit fram 4 stycken egna blanketter. Ett för LSS, ett för SOL, ett för särskilt boende för äldre och ett för trygghetsboende. De ska fyllas i och skickas till leverantörerna som en förfrågan. I nästa steg så fyller leverantörerna i sina anbudspriser i samma dokument som beställaren har skickat. Därefter gör man en utvärdering där man sammanställer de olika anbuden med prisuppgifter och eventuella andra utvärderingskriterier och räknar ut vilket anbud som bäst motsvarar de kriterier man har valt att utvärdera. Sedan gör man en tilldelning till den leverantör vars anbud vunnit kontraktet. Och till sist så skriver man kontrakt med leverantören och mall för detta finns på vår hemsida. På hemsidan alltså så finns det avropsstöd där man kan läsa mer om hur man gör till exempel förnyade konkurrensutsättningar på avtalet. Och där finns också blanketterna, de 4 blanketterna som vi har tagit fram för avrop av särskilda boenden och trygghetsboenden. Särskilt boende för äldre, LSS, SOL, trygghetsboende. Och här kommer vi också lägga information om referensprojekt som är byggda på avtalet. Ja, det var allt jag hade tänkt att berätta om bostadshusavtalet idag. Tack! Tack så mycket Sara för den informationen. Nu tänkte jag få berätta om fastighetsgruppens arbete inom SKL just när det gäller fastighetsfrågor hos medlemmarna. Vi har 3 stycken fonder som finansierar vårt arbete. Och dels så har vi kommunfonden som har finansierat arbetet med avropsstöden för kommunerna när det gäller särskilda boenden. FoU-fonden för kommunernas fastighetsfrågor har också finansierat framtidsutsikten, framtidens äldreboende. Den ligger som nedladdningsbar rapport i vår webbutik. Vi har även fonden för regionernas fastighetsfrågor, kallad Fastighetsrådet. Och slutligen så har vi fonden offentliga fastigheter som är ett samarbete mellan kommuner, regioner och statliga fastighetsägare. Och det är då Fortifikationsverket, Statens fastighetsverk och Specialfastigheter. SKL ger varje 2 versioner av ekonomirapporten. Inför majrapporten 2018 hade en enkät gått ut till samtliga kommuners ekonomichefer. Och under perioden 2018 till 2021 har 205 kommuner svarat att man har behov av 305 nya gruppboenden, vilket motsvarar 2200 lägenheter, och 163 nya äldreboenden, vilket motsvarar 6300 lägenheter. Och med så stora utbyggnadsbehov så kan det finnas vissa utmaningar för kommunerna. Under ett antal år så har byggbranschen varit överhettad. Det har också inneburit att kommunerna har haft svårt att få in anbud som antingen har relevant pris eller att överhuvudtaget få in anbud. Det kan också innebära att det har varit rekryteringsutmaningar, det fortfarande är, för att bemanna sina organisationer inom projekt och fastighet. Sen har vi ju kommunerna som inte har arbetat med nybyggnation utan arbetat mest med sina befintliga fastigheter. Och då kan det vara som så att det saknas beställarkompetens, att man behöver komplettera. Den sista utmaningen kan vara att man upplever processerna som tidskrävande från programarbete till dess att projektering och byggande är på gång.
Vi kommer nu att få träffa Janna och Erik Winroth från Winroth Arkitekter. Ni har hjälpt oss i arbetet att ta fram detta stöd till kommunerna. Och skulle ni kunna berätta kort om Winroth Arkitekter och er erfarenhet av särskilda boenden? Tack för att vi har fått komma hit. Väldigt roligt. Och vi är då Winroth Arkitekter. Vi är ett relativt ungt kontor, men med en mångårig erfarenhet bakom oss. Vi startade kontoret 2017. Vi sitter i Stockholm, men vi jobbar i stora delar av landet. Vi jobbar med bostäder i olika former genom hela byggprocessen. På senare år så har vi arbetat och intresserat oss särskilt för särskilda boendeformer. Det är ett område som är väldigt intressant och oerhört viktigt. Och att skapa god arkitektur för dessa boendeformer är något som ligger oss varmt om hjärtat. Och det är viktigt att komma ihåg att god arkitektur innefattar en bra funktion och en bra planlösning för dessa boendeformer. Och det som är extra intressant är också att det här är en arbetsplats samtidigt som det ska vara ett gott boende. Vi har ju ritat vård- och omsorgsboende och trygghetsboenden. Och så har vi också varit med i med Mikasa i den processen Mikasa Fastighet i Stockholm har haft när de har tagit fram sitt ramprogram för deras nyproduktion. Och sen med er då så har vi då hjälpt er att ta fram de här mallarna och utvärderingsblanketterna med att skriva och formulera frågeställningar angående de här särskilda boendeformerna. Och det ska ju då vara ett stöd för kommunerna i sitt upphandlingsskede. SKL vill ju med dessa blanketter som sagt underlätta för kommuner som vill upphandla särskilda boenden genom att avropa från bostadsramavtalen. Kan ni beskriva vilka blanketter ni har tagit fram? Jo, vi har då tagit fram tre typer av blanketter. Den första är en handledning. Och den andra blanketten är själva avropsmallen. Och sen slutligen har vi också tagit fram en utvärderingsmall. Och varje blankett då finns för respektive boendeform. Så att de finns i fyra versioner av varje mall. Flertalet kommuner har, precis som ni var inne på, tagit fram ramprogram, funktionsprogram och tekniska anvisningar för att underlätta planering och utformning av särskilda boenden. Hur är dessa avropsmallar uppbyggda? Och vilka fördelar kan det medföra att använda standardiserade mallar för att avropa särskilda boenden från ramavtalen? Först då kan vi säga att mallhandledningarna är uppbyggda med principen utifrån och in. Från byggnaden i stort, kringliggande funktioner och sen vidare in i huset och avslutningsvis med lägenheten. För att följa den här principen då har vi delat upp handledningen i olika typer av funktioner, till exempel entré, hiss och badrum. Som ni sedan då kan se på bilden så har vi då ställt upp ett antal frågor och under varje fråga så finns då information som är kopplade till frågorna längst ner. Informationen är då tänkt att vara som ett stöd till kommunen för att kunna svara på de här frågorna. Och kan säga att i början av varje handledning finns det också en beskrivning hur vi har tänkt att detta arbete ska gå till och hur informationstexten är tänkt att användas. Mm. Och förhoppningen och den stora fördelen med att använda standardiserade mallar, det är ju att det ska underlätta för både kommuner och bostadsleverantörer. För kommunerna som kanske inte har byggt så mycket så är detta en hjälp, en slags funktionsbeskrivning. Och ett hjälp för dem att ställa de krav som de själva anser att de behöver. Och för bostadsleverantörerna så är det ju självklart enklare för att de kanske får flera typer av anbud. Och det är lättare för dem om de känner igen sig. Och de kan känna sig tryggare i att lämna anbud. Det finns fyra olika versioner av blanketterna. Särskilda boenden för funktionshindrade, för socialpsykiatri, för äldre samt trygghetsboende. Kan ni berätta om underlagen ni har haft för att anpassa mallarna för de olika kategorierna? Mm. SKL har ju tagit del av flera funktionsprogram gällande de olika kategorierna ifrån flera olika kommuner. Vi har också tittat på
Arbetsmiljöverkets lagar och regler och SKLs skrifter som är framtagna. Och ur den här informationen så har vi sammanställt materialet. Vi har också tagit hjälp av vår erfarenhet i våra arbete sedan tidigare. Och utifrån detta så har vi då sammanställt de här avropsmallarna. Mm. Det finns något framtaget ett handledningsdokument och en avropsmall per boendekategori. Hur är då handledningarna, avropsmallarna, tänkt att fungera rent praktiskt för kommunerna? Alltså, tanken är att använda handledningen av och avropsmallen parallellt. Att läsa frågorna och så ta del av den informationen som finns. Och sedan ta ställning och så formulera sig i den tomma avropsmallen. Avropsmallarna är då rensade från informationstext och så tänkte då att den anpassas av kommunen. Deras önskade krav och behov. Och när de här är klara då skickar man ut då för avrop. Och man kan också med de här avropsmallarna lägga till bilagor som också förtydligar vad kommunen vill. Stödmallar har också tagits fram för att underlätta kommunernas utvärdering av inkomna anbud av särskilda boenden och trygghetsboenden. Kan ni berätta om utvärderingsmallarna? Mm. Utvärderingsmallarna då är ett ytterligare hjälpmedel för kommunen. Det är ett dokument för utvärdering och det ger då en möjlighet för kommunen att överblicka inkomna anbud. Och kommunen får då själv fylla i de svar som kommer in under respektive fråga och leverantör. Och numreringen på frågorna följer samma struktur som avropsmallen för att underlätta arbetet. Och slutligen skulle jag vilja fråga er, finns det någonting ni skulle vilja tillägga? Ja, men det är väl viktigt att trycka på att det här materialet är ju som ett stöd för kommunerna. En handledning helt enkelt. Och ambitionen är ju att det här ska väcka intresset och frågeställningar för att ytterligare skapa god arkitektur och hållbar arkitektur. Mm. Och så vill vi också säga, ta hjälp av det som har gått igenom den här processen tidigare så att ni får en smidigare process helt enkelt. Och lycka till med era projekt. Stort tack för det arbete ni har lagt ner och med stödet till kommunerna. Det har varit mycket värdefullt. Tack. Och tack till alla kommuner och bostadsleverantörer som har varit med i arbetet att vara remissinstanser så att vi utformar stödet utifrån behoven. Ni kommer att finna mer information om ramavtalen och stöden på SKL Kommentus inköpscentrals webbplats för ramavtalen. Vi kommer också där att samla en erfarenhetsbank av de avropade beställningar som har gjorts av särskilda boenden och trygghetsboenden. Vi är måna om att utvärdera de stöd som har tagits fram, såväl handledningar, avropsmallar och utvärderingsmallar. Och vi är då tacksamma om ni hör av er till oss med era erfarenheter och era synpunkter så att vi kan uppdatera mallarna löpande vart efter behovet uppstår. Ni kommer att finna Saras och min e-mailadress här nu alldeles strax och Vinrot Arkitekters webbadress. Tack så mycket för att du har tittat på den här informationsfilmen och varmt välkommen att höra av dig till oss. Tack.